What is up, Pargim Witasse? Och what is up, Daniel Gren? What is up, Joakim Sjöberg? I'll tell you what is up. Ja. År 2016s första snabbtitt på powergamer.se. Mm. Spelet i fråga heter Assassin's Creed Chronicles India. Ah. Ni kommer ihåg från, det var väl vårkanten där, år 2015, säg april, maj, så släpptes Assassin's Creed Chronicles China. Som var den första delen i en serie av tre spel utvecklad av Climax Studios, utgivet av Ubisoft och helt och hållet baserade på Assassin's Creed-universumet. Men det handlar om den här riktigt, riktigt smarta 2,5D-plattformsupplevelsen. Ja, påminner vi. And here's a cutscene. Vi får prata här, va? Vi får prata här. Det är lite story. Nobody vi, cares. Vi är som sagt i Indien. Det är typ 19 av... Vad är det landet de uppfann diarén i? Typ mitten av 1800-talet. Så att det är den här brittiska East India Trading Company som är The Templar Bad Guys. Ja, då väver de ihop det lite med ett annat spel där som jag inte minns vilken nummer i ordningen det var. Men... Fyra, Black Flag. Jag är ju den här chicka indiska assassin-killen då, som är liksom nästa descendant i assassin-triben. Så här börjar varje bana, man får en liten brief vart vi befinner oss i storyn och man får tips om vilka upgrades man kan samla in sig på. Ska samla in sig genom att skaffa bonuspoäng. Det jag tycker är kul med detta, det är att det här påminner om första Prince of Persia. Exakt så. Och grundaren till det spelet grundade ju faktiskt första Assassin's Creed. Eller jag vet inte, man grundade, men man la väl idén till det. Fattar det som för länge sedan. Ni som kanske själva har spelat Assassin's Creed China eller som kommer ihåg den snabbtiteln som vi publicerade inför spelets release, ser ju att it's pretty much the same. Mm. Förutom den uppenbara nya sättningen då i Indien, såklart. Och att vi spelar en helt ny assassin här som heter Arbaz Mir, heter den här killen. Kan du attackera dem? Ja. Jag kan pickpocket dem. Jag vill ju helst inte bli sedd. You know how these things work out. Precis som Assassin's Creed China så får vi poäng baserat på hur vi spelar olika segment. Och det är alltså, vi rankas från brons till guld baserat på hur bra vi utför det inom olika områden. De områdena är shadow, det vill säga om vi lyckas vara helt oupptäckta. Silencer, ifall vi tvingas ta... Till exempel här fick jag då Shadow Gold, för att jag var helt oupptäckt och jag gjorde det helt perfekt. Liksom. Du gillar det? Shadow är ju bäst, för det får du mest poäng av. Så att spelet uppmuntrar verkligen, spelet uppmuntrar verkligen mer än något annat Assassin's Creed att du ska hålla dig utanför combat. Silencer är den andra kategorin, också från brons till guld, och det handlar om att när du är i Silencer-kategorin så har du behövt ge dig in i strid, men du har använt non-lethal violence. Typ att du har knockat ut fienden istället för att sticka kniven i dem. Kommer du sticka kniven i någon? Det kommer jag säkert behöva, för jag kommer tabba mig. Jag vill att du ska göra det. Sista kategorin är assassin, ifall du behöver ha ihjäl någon. Det är den roligaste kategorin. Man vill nästan ta med ordningen. Den här killen tänker jag kanske att jag behöver ta hand om, men jag gör det tyst. Jag stryper honom istället för att sticka stål. Så nu har jag liksom förvanskat mina chanser att rankas i som en shadow. Men jag kan fortfarande få guldrank inom silencer. Okej. Det är lite så det funkar. Ja. Så att det, man gör en avvägning liksom. Det känns som att det här är ett spel där man antagligen kommer spela varje bana mer än en gång. Ja, i alla fall om du vill få shadow guldrank på alla segment. För att alltså, i mesta möjliga mån så vill man såklart spela spelet som en shadow. Dels för att ge dig mest poäng, men också för att alltså, i Assassin's Creed, man är ju alltid ömtålig i öppen strid. Men i China och i India mer än något annat. Alltså strid mot flera fiender i det här spelet är svårt. Nu kommer en Marahadja, eller vad det heter. Du ser att jag har tre fält i min health bar där uppe. That's it. Och i Assassin's Creed India så ska jag säga att majoriteten av fiender använder sig av skjutvapen. Oj! Det är väldigt mycket pistoler och rifles och snipers och allt vad det heter. Så att man måste vara försiktig. Jag vill också direkt säga att
svårighetsnivån i det här är ett bra step up ifrån Assassin's Creed China. I Chronicles China så liksom la man ändå ner mycket tid på att etablera den här nya gameplayet som var nytt för spelet. Ja, och det var mycket mer tutorial levels, kändes det som. Mm. Man märker att Climax tycker att det behöver inte de göra nu med India. De förväntar sig att folk har spelat China, och svårighetsnivån här är direkt mycket högre. Det här är bara ett par sekvenser in i spelet. Ja, det påminner ju om ett arcade-spel som kom till Xbox 360 som jag inte minns namnet på. Vad hette inte det? Ninjas någonting bara? Om det är det du tänker på. Jo. Men det är svårighetsnivån är som sagt utmanande men belönande, som man kallar det spelet. Och man kan ju nästan säga att Assassin's Creed är egentligen bara temat, för det skulle kunna vara vad som helst egentligen. Ja, men det samtidigt så allting finns ju här. Bara det här, så här Eagle Eye Vision, som har funnits med sedan dag ett i Assassin's Creed. Mm. It's all there, och det funkar på precis samma sätt. Du kan se vilka fiender som är intressanta, vilka föremål de bär på, vilka rutter de patrullerar. Det funkar, alltså, och det skrev jag även i min recension. Samtidigt skulle ju snubben kunna vara Snake liksom, och det här skulle kunna vara en militärbas. Fast, alltså, bear with me. Men, ja, jag hänger med. Men någonting jag skrev i min recension till Chronicles China är att jag var imponerad över hur spelet lyckades implementera alla hörnstenar ur Assassin's Creed-serien utan att banta ner dem, samtidigt som man tillämpar dem i det här 2D-formatet. Mm. Och det är faktiskt, jag stod vid det. Det är ju extremt positivt. Allting som ett Assassin's Creed-spel ska ha finns i Chronicles-serien. Precis allt. Men det är väldigt väl anpassat för det här 2,5D-formatet som är väldigt intressant. Det tar ett tag att vänja sig vid att utnyttja bilddjupet i spelet. Och de olika lagren som finns. Och framförallt när det handlar om hur fiender ser liksom. Vilka fält och sådär. Men det är väldigt, väldigt intressant. Joakim, jag måste fråga. Ja. Om man väljer att spela detta spelet. Ja. Och titta på storyn. Ja. Sitter ihop någonting med de vanliga inom air quotes Assassin's Creed-spelen? Finns det något Assassin's Creed som på ett snyggt sätt sitter ihop med ett annat Assassin's Creed? Ja. Alltså, det här spelet har ju fuckat sig själv gällande story. Första och sen det fjärde kanske. Assassin's Creed är så förvirrat just nu. Sen spelet så bestämmer sig att nej, nu ska allting handla om allting som sker utanför The Animus. Och sen så kommer Unity som i stort sett bara inspelas sig innanför The Animus. Alltså, de här spelen är förvirrade. Och de här spelet, Chronicles-serien knyter inte riktigt an till huvudserien. Utan de gör liksom, de vill, China berättar om assassin-eran i Kina. Här berättar man om assassin-eran i Indien. Och det tredje spelet som kommer redan nästa månad faktiskt. Oj, nästa månad. Som är Chronicles Russia. Kommer ju att berätta storyn där. Vilken tidsera kommer det utspela sig då? Det är det intressanta. Assassin's Creed Chronicles Russia kommer utspela sig under 1900-talet. Det är det mest moderna Assassin's Creed-spelet to date. Jag är riktigt, riktigt taggad på det. För att det kommer innebära helt ny teknologi. Det kommer innebära mer skjutvapen. Det kommer ju alltså handla om en folkrevolution i Ryssland. Där såklart både Assassins och Templars är inblandade. Det är kanske inte något med spelet att göra alls. Men min farfar föddes 1901. I Ryssland. I Sverige. Men Du har det garanterat ingenting med Assassin's Creed Russia att göra. Nej. Det var en av dina sämsta segways to date. Ja, men det var på 1900-talet och precis i början. Härligt. Jag är också född på 1900-talet. Jag med. Cray cray, som kidsen säger nu för tiden. Detta om detta. Typ, meanwhile, in India... Huvudkaraktären... Vad snyggt att du bröt lite på indiska också. Jo, men det är jättekul. Alltså, det är som att man spelar Raj Kutrapali från Big Bang Theory i den här. Eller Apu. Alla de här funktionerna som ni ser här fanns ju med i China också. Du kan, alltså, precis, återigen, Assassin's Creed Staples. Du kan vissla på fiender för att dra till deras uppmärksamhet. Du har items som rökbomber, noise bombs, kastvapen, you name it. Och allt det här måste man använda väldigt smart. Så smart man bara kan för att vara effektiv i spelet. Jag är enormt imponerad av mig själv hur väl jag kan spela samtidigt. Det går väldigt bra. Det går på löpande band. Jag ska vara ärlig.
och säga att jag har spelat den här banan tidigare. Mm-hmm. För jag ville spela, att vi spelade den banan som jag faktiskt hade lite koll på. För att annars var jag rädd att det skulle vara en halvtimme snabbtid av att jag dör på första sekvensen. Så kan 2016 det året Powergamer går från att vara den lite goofy, långbenaktiga spelsidan till den seriösa spelsidan. Aldrig i livet. Kommer aldrig ske. Vi får väl se. Vad vi har gjort här nu medan vi har tjatat är att vi hoppade runt här för att hitta tre delar av en outfit. En outfit som gjorde att vi kunde smälta in som en civilian. Mm. Som vi nu går med. Känner du igen? Har du gjort det här ett Assassin's Creed någon gång? Vi kan gå rakt, andra kläder. Förbi. Det känns mer Hitman tycker jag. Vi kan gå rakt förbi vakterna och ta oss in i det här palatset. Jag hade alltid en flock med horor runt mig i de gamla... The only way to play Assassin's Creed. Eller menar du när du går runt i Lidköping? Det är så här annat. Okay. Som hör ett annan... Som heter Powercast, stay tuned. Jo. Det är en massa hype för saker som inte kommer. Vad vi ska göra här är att rädda den här killen som heter Hamid, och han är våran mentor. The inventor of diarrhea. Ja. Kanske. Du har fastnat vid det. Ja, jag har fastnat vid det. Jag vet inte varför. Jag vet inte var jag fått det ifrån. Spelet har ju mycket staples som hängde med sen China, typ det här med squeaky floors som man måste smyga på. Klockor som man inte får stöta till för att det väcker oljud och såna grejer. Men introducerar mycket grejer själv. Att det är en annan tidsepok, att det är en annan liksom kulturell plats formar hela spelet. Vad för sorts fiender stöter på, vad för sorts vapen de använder sig av och... Jag skulle kunna gå vidare och säga nej. Nej, gör inte det. Nej. Så att det är ju mer av detsamma. Ja. Så, av samma grej som China gjorde. Men ett mer av det goda. Det är det absolut. Ja. Framförallt så, som sagt, svårighetsnivån är appad. Och de har ju liksom, Climax tog ju den här tiden till att bli ännu duktigare och smartare på att bygga den här typen av plattformsupplevelse. Ja. Och alltså, både China och här India är ju någon av de mest intressanta plattformsspel vi har sett på länge. Det här är ju, det här, någon hoppar in mitt i snabbtid så rabblar du bara massa länder. Men ja, jag hänger ju med. Ja, men alltså, det här är ju... Du känns nästan mer hypad över detta än ett vanligt Assassin's Creed-spel. Men på sätt och vis. Och det är väl inte fel. Alltså, China var ju första gången att Assassin's Creed var nyskapande sen 2008. Ja. Och det de gjorde då, det var ju att gå tillbaka till originalidén egentligen. Exakt. Vilket är väldigt intressant. Alltså, det här är ju en plattformsupplevelse alla 2016. Mm. Och det känns fräscht och modernt. Liksom. Ja, men det är ju det. Det här är en otroligt smart plattformsupplevelse och med ett enormt djup. Inte bara i bilden, utan i all mekanik som är inräknad här. Allt ifrån hur vakter beter sig. Vakter av olika klass som beter sig på olika sätt. Den där stora ringen som kommer upp ibland. Mm. Vad är det de ser där? Det är hans synfält. Du ser att han står liksom tittar. Okay. Han tittar åt olika håll. Ah. Och det är hans synfält egentligen. Jag trodde att de var de här andra boxarna som kom ut som var synfälten. Det är det också. De vita konerna är, men det är vanliga vaktsynfält. Ja, det är de som patrullerar. Specialare den där. Mm. Oj, var det kastkniv? Ja, chakrams heter det, liksom kaststjärnor som de hade i Indien hela tiden. Oj. Oj. Eller ja, min manliga röst. Plot twist. Meanwhile. In the animus. Oj, vad många fler det kom. Oj, vilket muskeldunder han har. Ja. Här är lite tutorial där de showcasear Helix-striken. När man har fyllt sin Helix-mätare, som är den blå mätaren under mitt liv, så kan man gå in i den här Helix-mode där man kan bara hoppa mellan fiender och avrätta dem direkt. Mm. Väldigt bra grej ifall, läs när, man hamnar i en pinch och blir omringad av fiender. Då har man faktiskt en chans att överleva. Good to see you, my friend. Ja, för att en fråga på är en sån livpuck liksom, eller vad man ska säga. Ja. Who took you? What did they want? It was Major. Oj, vilket indiskt hägg han hade som räddade. Som du ser, artstylen här är också liksom väldigt, väldigt sådär indiskt. Som du ser. Så om du kanske kommer ihåg att Assassin's Creed China hade ju den här verkligen sån här old school kinesisk kalligrafi som sitt tema, och jag gissar att de kommer göra exakt samma sak med Ryssland. De går ju verkligen all in på den här kulturella delen av
vad spelet berättar i sin historia. Men inget av Assassin's Creed-spelen har ju varit snåla på det visuella. Nej, men här är det just väldigt vinklat efter den tidsepoken och liksom vart världen vi faktiskt befinner oss. So you want me to steal indeed the jewel and the box? Yes. Go to their new outpost. You'll find them, and I hope the entrance to a secret place I've been suspecting for a while. A precursor site may be underneath the palace. Interesting. Huh? Jag tänkte på huset, byggnaden. Stay out of sight, my friend. Ja, vad tänkte du att det var då? Hur många indiska hus från 1800-talet kan du? Jag kan typ bara Taj Mahal, och det är väl det. Jag tror inte. Tror du inte det? Nej, jag tror inte. Jo, det är det. Då hade de sagt det. Nej, men det är säkert licens på det. Återigen så showcases här hur man kan implementera ett klassiskt Assassin's Creed-moment i det här 2D-formatet. Vilka är Temple Guards förresten? Pursue. Det här är också gjort i valfritt Assassin's Creed, att du ska typ eavesdroppa på någon och inte får hamna för långt efter. Nej. Och det är precis det handlar om här. Nu måste det är vi lite stressigt. Ja, nu måste vi vara kvicka som satan för att inte liksom förlora den här killen som vi ska taila. Så att spelet är så duktigt på att implementera liksom alla de här. Det är inte bara så att man tar igenom banan tills du kommer fram till slutet, utan det är så mycket olika moment liksom. Ibland har spelet ett ganska långsamt tempo för att du verkligen måste sitta och säga okej, hur fan ska jag ta mig an den här situationen liksom. Mm. Och ibland är det som här att nu är det bara full jävla gas. Ja, nu ser vi dem. Det är väl lugnt. Där uppe. Ja, de går där uppe. Alltså nu däremot, nu blir det ju blir de goda råden dyra. Som man sa en gång i tiden. Det är som sagt jävligt tur att jag ska hota den här banan i förväg. Du visste att de skulle komma ut där. Kanske. Men jag måste säga att jag är väldigt nöjd med hur långt, alltså, att det har gått så bra. Jag menar så jag har suttit och refererat mig själv. Har du spelat om många banor, eller är det liksom bara for the sake of the quick look som du kör om banorna? Ja, det var faktiskt bara... Men tror du att du kommer spela om vissa banor? Ja, det är möjligt för att förbättra sin poäng. Det kan man göra. Det känns lite som att det är den typen av spel. Ja, absolut. Är det något spel man vill spela om, så är det för att få... Jag tyckte att det här var en ganska intressant bana, för att den implementerade ganska mycket olika moment. Så därför tänkte jag att den här blir alldeles utmärkt för snabbt. Och att den är inte jättelångt in i spelet, så man, ifall man inte vill bli avslöjad för mycket i historien. Nej, precis. Så tänkte jag. Rökbomba de här grabbarna. Hoppa över, springa förbi, hoppa ner på andra sidan. Oj, långt hopp. All in a day's work. Fixar du det nu? Bam! Achievement unlocked. Motherfucker. Håll ned för att starta. Svenska. Ja. Assassin's Creed Chronicles India, den andra delen av tre i Assassin's Creed Chronicles-serien, utvecklad av Climax Studios, vars debuttitel var PlayStation och Sega Saturn-portningen av Warcraft 2. Oj, oj, lite kul kuriosa. Joakim, påläst som aldrig förr. 97, älskar Wikipedia. Assassin's Creed Chronicles India släpps till PlayStation 4, PC och Xbox One, som är den versionen jag sett här. Imorgon. Ja, precis. Eller? Exakt. Ja. Jo, det stämmer. Den 12 januari. Snabbtiteln har ni här och kommer även att komma medföljd av en recension. Jag vet vad du tänkte. Den tredje och sista delen, Assassin's Creed Chronicles Russia, är precis runt hörnet och släpps i början av februari. Och det kanske du också tar och provsmakar sen då. Exakt. Det är väldigt snart här. Så ta och börja med China ifall ni inte hunnit så här långt. Ta er an India sen, och sen är ni redo. Tack för att ni kollade. Powergamer.se.